Så här har vi då vårt nya projekt här på V-Parts. Det är en V70 XC ifrån 1998. Den är då importerad från USA, så den har redan lite utrustning såsom takluckan till exempel. Samt har den den här fantastiska färgen då, Sandstone Metallic. Och den här färgen är ju så grymt fin ut i dagsljus när den nästan skiftar lite i lila. Och i samband med det här projektet så gör vi även en liten satsning då på just de här generation 1, V70, S70 och XC då såklart. Där vi kommer ta fram lite nya delar, så som vinge med bromsljus till exempel. Även den här lilla kroken till tankluckan, kardan och avgasupphängning håller vi på att titta på. Men åter till den här bilen då, så kommer vi även att montera de här ribborna då till taket som är ett slags takskydd. De tittar vi även på att nyproducera, ett väldigt trevligt och fint tillbehör. Och förutom det så kommer vi såklart även gå igenom framvagn och bakvagn, se till så att det inte har någon glapp eller dåliga bromsar. Vi kommer även att gå igenom motorn, se till så att det inte har någon läcker. Jag vet att jag har sett att det droppar lite grann där, så att det kan bli intressant att se. Invändigt ska den också få en uppfräschning. Det är lite små detaljer som ska adderas. Vi ska byta lite växelknopp och ratten ska få en uppfräschning, och även då övriga interiören behöver en rejäl fix. Men innan vi börjar montera en massa roliga saker så ska den här bilen lackas om. Självklart kommer toppen utav bilen bli samma färg med sandsten. Och nederdelen då kommer ju bli den här gråa med de här dekalerna då, under list. Men först så ska vi såklart plocka isär den och göra den redo för lack. Så att ja, det är väl bara att börja fram och fortsätta bakåt. V70 XC var en robust uppgradering på V70 med större offroad-kapacitet och visade sig vara en stor framgång för Volvo med det följande XC-segmentet. Nu börjar bilarna bli till åren och man ser dem mer sällan. Reservdelar och tillbehör är allt svårare att få tag i. Vi vill gärna se fler av dessa bilar på vägarna, och det är en av anledningarna till att vi kommer att renovera och uppgradera just denna Volvo. Vi har letat tillbehör och delar i flera månader inför detta projekt, så glöm inte att prenumerera så missar du inga delar i projektet. Jaha, det är redan klart. Ja men då så, då skickar vi iväg den här på lack. Så där, nu har bilen varit här på lackbolaget i någon vecka, och jag tänkte vi skulle se vad som har hänt med den och ja, vad som är kvar att göra helt enkelt. Så vi går in. Så där har vi kommit in och står här med Robin på lackbolaget. Och ja, jag ser när jag har hunnit en bit. Vad är det ni har gjort hittills? Ja, men vi har rivit lite dörrar, gått igenom all rost, alla små böcklar och skador. Och sen har vi kört rostskydd och washprimer, och sen har vi lagt slipgrund. Och nu ska vi slipa slipgrunden för att kunna göra topplacken. Ja. Och ja, vad är nästa steg nu då? Ja, nu är det ju liksom själva finslipningen av grunden. Och så sen så är det, ska vi blåsa och tvätta, och så ska vi maskera upp
för de olika kulörerna vi ska lägga då. Så vi måste hänga dit dörrarna för att få dit linjerna på hundbenen och grejer. Och den biten då. Så att det blir lite småpyssel att få till då. Ja. Ja, har allting gått bra? Ja. Det den har gjort hittills? Ja. Inga konstigheter? Nej, det var en bra gammal bil. Ja, men just det, V70 XC kanske inte är så vanligt att få in i som jobb. Nej, jag tror att jag har nog aldrig målat en sån här överhuvudtaget. Jag tror inte ens vi har målat en detalj till en någon gång tidigare. Så det är en lite ovanlig bil för oss att måla. Ja. Och nu plockade ju vi ner bilen inför att den skulle komma hit och lackas. Och det är ju dels för att spara dig-tid och för att spara lite pengar för oss. Är det en bra idé att göra när man vill lacka bilen? Att man plockar isär den själv? Ja, det jag brukar säga till mina kunder är att låt oss göra våran grej och låt skruvardelen vara hos någon som skruvar. Så att vi verkligen kan lägga ner tiden på själva lackarbetet. Och så att vi verkligen kan koncentrera oss på det. Nu var ju den här bilen väldigt bra isärskruvad. Det var några små grejer som vi fick ta bort inför då. Men det är sånt som händer. Det brukar alltid vara några små grejer. Ja. Och det är mycket prylar man ska plocka isär som man inte tänker på. Ja, precis. Nu är det dags att ta in bilen i lackboxen och lägga första lagret med färg. Det är den grå nederdelen som först lackas och så fort det har torkat så monterar vi tillbaka dörren tillfälligt för att kunna maskera av vart linjen ska brytas. Och här lägger Robin det första lagret med sandstone. Och vill du se resultatet, prenumerera på kanalen så missar du inte nästa avsnitt där vi förhoppningsvis kommer att sätta ihop den här igen. Tack för att du tittade, ha en bra dag!